jag känner att jag verkligen behöver och komma igång och köra simning. Och det känns som att jag är bara en öppen bok. Liksom. Jag tar åt mig allt. Det jag vet om Annie Thorén är att hon är en grym triatlet. Hon har gjort klassikern. Och att hon har vunnit tjejsimmet på Vansbro. Tjena, Johan. Annie, trevligt att träffas. Jag har simmat förut, men det var på högstadiet och det började faktiskt bli ett tag sedan. Jag har tänkt att jag ska kråla hela vägen på Vansbro i alla fall. Klarar du det så blir jag väldigt imponerad. Ja. Men det ska bli kul att se dig nu när du hoppar i här. Ja, se hur det ser ut. Men brillorna flög jag. Jag tror att jag kan hjälpa honom dels med min erfarenhet. Jag har simmat i 20 år. Har en hel del teknikkunskaper som han kan han få lite hjälp av. För min ålder så är jag ju Vansbro-expert. Jag har ju simmat 11 år nu. Så att jag kan ju ge de allra flesta tipsen till honom angående just Vansbro-simningen. Och direkt när du börjar sätta ner huvudet så andas du ut. Ja. Fryser du eller? Ja, det är lite kallt. Ja, men kör två längder då. Ja. Hur är det att simma i klunga då, med massa folk runt omkring? Jo, men det är faktiskt rätt obehagligt. Men man måste på något sätt vara medveten om den och bita ihop lite. Det kommer hamna i situationer där det är nästan... Det kommer kännas som slagsmål. Jag skulle inte säga att du ska slå tillbaks, men du får vässa armbågarna och vara lite tuff. Visa att du har lika mycket rätt att vara där precis som den andra personen. Jag skulle säga att jag är så himla snäll. Jag kommer nog ha svårt att göra det, tror jag. Där. Men kan vi inte prova? Kan inte vi tävla här? Så får jag få se om jag kan tuffa till mig lite grann. Självklart. Grymt. Klart, vi ska göra det. Då kör vi. Kom igen. Bra! Nu är det bara 2950 meter.